Hej Moa. Hej. Ja, vi berättade i förra grejen, filmen, att... att... du tycker om Mattias. Mm. Ja, det kör vi. Nu ska vi gå och ta reda på om det är sant. Så, häng med! Hej Vilma! Och så går vi här och bara... Men kan du gå lite snabbare eller? Okej, kom nu. Okej, nu ska vi gå och fråga vår rektor. Vad du egentligen tycker om honom. Men här, Felicia! Vi går ner i källaren. Okej. Vår rektor var ändå här. Så nu kommer du bli mördigt. Nu kommer du dö. Jip, jip. Okej. Hon var där. Men vi vet att du tycker om honom. Så oh snap liksom. Kom med. Häng med. Okej. Vi filmar utanför också. Så får du se hur du själv ser ut. Bakom. Snart kommer en till liten. Nu ska du få se dig själv när du jobbar. Oh snap. Du har aldrig sett dig själv jobba. Så det är liksom nytt för dig, eller hur? Ingen har egentligen sett dig jobba, så... Liksom, stopp! Vad gör du? Okej. Nu går vi in igen. För vi vill också se att du jobbar. Det är liksom så här konstigt när du jobbar. Okej, nu får du faktiskt se.